Explosion har vållat storbrand i slumstad utanför Sao Paulo i Brasilien. Folkpartiledaren angriper personnumren. Nu blir svenska folkets personnummer valfråga. Och vad döljer sig bakom de skyddade bankvalven i Schweiz? Folkomröstning om att lätta på den världsberömda sekretessen. God kväll. Aktuellt börjar med de intensiva spaningarna efter främmande farkoster under vattnet utanför Karlskrona. Ännu finns inget besked om resultatet av minsprängningen igår, men längst i norr. Fjällen får frisk eller hård sydvästlig vind, i övrigt svag eller måttlig vind. Aktuellt redaktionen önskar en trevlig fortsättning på lördagskvällen. Vi är tillbaka imorgon klockan 18:21 som vanligt. God kväll.